Gud bryr sig oerhört mycket om oss. Han bryr sig inte bara om vår andliga hälsa, men också vår mentala, sociala och fysiska. När Jesus verkade på jorden så botade han sjukdomar mer än han predikade. Han vill att du är frisk, liksom det står väl till med din själ. Men Gud önskar inte bara hela oss när vi blir sjuka. Han önskar också hjälpa oss att förebygga sjukdomar, så att vi slipper många sjukdomar från första början. Under uttåget ur Egypten så gav Gud Israels folk löftet. Om du hör Herren din Guds röst och noga lyssnar till hans bud och håller alla hans stadgar, ska jag inte lägga på dig någon av de sjukdomar som jag lade på egyptierna, för jag är Herren din läkare. I dagens samhälle överflödas vi ständigt av information om hur vi ska ta hand om vår hälsa på bästa sätt. Det kan kännas hopplöst att navigera rätt i alla hälsoråd. Men universums bästa läkare ger oss gudomliga hälsoråd i bibeln som kan skydda oss från otaliga åkommor. Det första vi behöver förstå är att vår kropp är ett lån från Gud och att Gud kommer att hålla oss ansvariga för hur vi tar hand om den. Paulus skrev, eller vet ni inte att er kropp är ett tempel för den heliga Ande som bor i er och som ni har fått av Gud. Ni tillhör inte er själva. Ni är köpta till ett högt pris. Ära då Gud med er kropp. Många tänker att det är min kropp, så jag har rätt att göra vad jag vill med den. Men det är Gud som gett dig kroppen, och han anser att den är helig och värdefull. Paulus skrev, om någon fördärvar Guds tempel ska Gud fördärva honom. Guds tempel är heligt, och det templet är ni. Han fortsätter därför uppmanar er bröder vid Guds barmhärtighet att frambära era kroppar som ett levande och heligt offer som behagar Gud i er andliga gudstjänst. Gudstjänst innebär inte bara att frambära sitt hjärta, utan hela sin varelse, så att man kan ära Gud i Ande, själ och kropp. Hur ska vi då ta hand om vår kropp? Även om det som går in i kroppen inte i sig orenar själen, så kan kroppen ta skada om vi äter och dricker fel. Paulus sa, om ni äter eller dricker eller vad det ni än gör, så gör allt till Guds ära. Att stoppa i sig substanser och gifter som knark och tobak och andra droger skadar vår kropp och kan omöjligt göras till Guds ära. Bibeln ger kristna ett påbud om att leva en nykter livsstil. Jesus sa, akta er för att tynga era hjärtan med fästande, rus och livets bekymmer. Paulus säger, berus er inte med vin, det leder till vårdslöshet. Låt er istället uppfyllas av Anden. I Ordspråksboken varnar Gud för alkoholens förföriska makt. Vin leder till hädelse, starka drycker till bråk, vettlösa är den som raglar av rus. Och i kapitel 23 får vi förmaningen, se inte på vinet att det är så rött, att det glänser så i bägaren och rinner ner så lätt. Till slut biter det som en orm och hugger som en giftorm. I Paulus lista av de som inte kommer ärva Guds rike listar han drinkare. Det betyder förstås inte att det är kört för en alkoholist. Gud kan rädda oss oavsett vårt förflutna. Men det innebär att berusning är en synd som man behöver vända om från. Problemet med alkohol är att måttligt drickande ofta leder till mer. Varför leka med elden? Ingen kristen tar skada av att vara helnykterist. Vad med mat? Hur kan vi äta till Guds ära? Vi bombarderas ständigt av en uppsjö av dieter som sägs vara bäst. Så skönt det är att kristna har ett facit som de kan testa alla kostråd med. I Bibelns första bok står det vad människan var skapad för att äta. Och Gud sade, se, jag ger er alla fröbärande örter på hela jorden och alla träd med frukt som har frö, det ska ni ha till föda. Helt klart är att människan fungerar bäst på en växtbaserad kost. Otaliga livsstilssjukdomar skulle kunna motverkas och till och med utrotas om människor valde att följa detta gudomliga hälsoråd. Daniel och hans vänner valde att göra det i sin babyloniska fångenskap och tack vare det så var de vackrare att se på och mer välnärda och tio gånger klokare än någon av de spåmän och besvärjare som fanns i hela Babylon. Enligt Bibeln är det dock inte en synd att äta kött. Efter syndafloden fick Noah och hans efterkommande tillåtelse att äta kött. Dock fick de inte äta blod och Gud gav fortfarande restriktioner på vilka djur som fick och inte fick ätas. Noa tog bara med sig ett par av de orena djuren i arken, men sju par av de djur som han fick äta. I Moseböckerna så gav Gud enkla tumregler som skulle hjälpa israeliterna att kunna skilja på de djur man fick äta och de man inte fick äta. När det gällde fyrfota djur så gällde att alla de djur som har helt kluvna klövar och som idisslar får ni äta. Det betyder att till exempel get, får, nötboskap och hjortdjur är okej att äta, men inte hundar, råttor, grisar och kameler. När det gäller vattenlevande djur så sa Gud allt i vattnet i sjöarna och floderna som har fenor och fjäll, det får ni äta. Men allt i sjöar och floder som inte har fenor och fjäll, det ska ni betrakta som något avskyvärt. De flesta fiskar har både fenor och fjäll. Men skaldjur, skinnfiskar, sälar och valar har aldrig varit tänkt som människoföda. Gud gav även en lista på fåglar som var skadliga för hälsan att äta, bland dem rovdjur och fladdermöss. Om man önskade gotta sig på insekter så fick man nöja sig med gräshoppor. Syftet med dessa kostregler var att, var att Israels folk skulle slippa de livsstilssjukdomar som andra folk fick som inte hade dessa matregler. Att dessa kostregler fortfarande var gällande i den nytestamentliga kyrkan är uppenbart från texter som 10-14 där Petrus säger att han aldrig ätit något oheligt eller orent. Och i Apostlagärningarna 15, den tidiga kristna kyrkan, kom till slutsatsen att även hedningarna behöver avhålla sig från kött av kvävda djur och från blod. Våra kroppar fungerar på samma sätt som de gamla Israeliternas och vi gör därför klokt i att följa dessa kostregler noggrant. Vetenskapen idag bekräftar sundheten i dessa råd. Hälsa innefattar förstås mer än bara nykterhet och bra kost. Motion, solljus, frisk luft, vila och mycket annat bidrar till att gudstempel kan bevaras frisk och livskraftig. Paulus bad för tessalonikerna, må fridens Gud själv helga er helt och fullt och må er ande, själ och kropp bevaras hela så att ni är utan fläck när vår Herre Jesus Kristus kommer. Är det din vilja att ära Gud med din kropp och ta till dig av Bibelns gudomliga hälsoråd?